I den här uppgiften så ska jag bestämma konstanterna a, b, c och d till den här funktionen. Då. Jag börjar med att skriva den här funktionen i faktorform. f av x är lika med en konstant och så sen har jag tre parenteser. Första parentesen ska bli noll. När x är minus 2 så blir det x plus 2 här. Nästa parentes ska bli 0 när x är 3, så x minus 3. Och nästa parentes ska bli 0 när x är 8, så x minus 8. Så de här tre parenteserna representerar de tre olika nollställena när funktionens värde är 0. Och sätter jag in här då, så får jag att den här funktionen blir 0 oavsett vad k är eller vad de andra parenteserna är. Och då tar vi sen och räknar ut det här K. Jag ser att när X är 0 så är Y 24. Så jag skriver då att 24 är lika med K. Och så sätter jag en nolla här så blir det gånger 2. Sätter in en nolla där så blir det minus 3. Och sätter in en nolla där så blir det minus 8. Sådär. Så jag får att 24 är lika med K multiplicerat med minus minus multiplicerat med minus 8. Det här blir plus 24. 24 multiplicerat med 2 det är 48. Dividera med 48 på båda sidor och då får jag att K är lika med 0,5. Så i faktorform så ser funktionen ut så här. f av x en lika med 0,5 parentes. X adderat med 2. X subtraherat med 3. X subtraherat med 8. Sådär. Men nu är det ju inte skrivet i faktorform här, utan det är utvecklat. Så då får vi ta och utveckla det här. Här gäller det att hålla tungan rätt i mun så att vi får till det här. Jag tar och multiplicerar den och den parentesen med varandra. Samtidigt som jag multiplicerar in 0,5 i den första parentesen. Så får jag 0,5x. 0,5 gånger 2. Det blir 1. Sådär. Och i den här då så får jag x gånger x. Det är x i kvadrat. x gånger minus 8. Det är minus 8x. Minus 3 gånger x är minus 3x. Minus 3 gånger minus 8 det är plus 24. Sådär. Och så skriver vi att f av x är lika med. Och sen då så tar vi och subtraherar ihop de här två. 0,5x plus 1x i kvadrat minus 11x plus 24, Sådär. Och nu så tar vi och multiplicerar ihop de här parenteserna med varandra. Och Sen förenklar vi. 0,5x gånger x i kvadrat. Det blir 0,5x upphöjt till 3 minus 11 gånger 0,5. Det blir, om vi tar 10 gånger 0,5, det är 5. Och så sen 1 gånger 0,5. Det är 0,5. Så 5,5 x i kvadrat har vi här. Och 0,5 x gånger 24. Det blir plus 12 x. Och så sen har vi 1. Så det blir det plus x i kvadrat. Minus 11 x och plus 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 24. Sådär. Då ska vi ta och snygga till det här. Vi ska se här. Har vi fler termer som är x upphöjt till 3? Nej, det har vi inte. Så 0,5x upphöjt till 3. Sen har vi då här minus 5,5x i kvadrat. Och sen har vi plus x i kvadrat. Så blir det minus 4,5x i kvadrat där. Och nu stryker jag de här termerna lite försiktigt om jag använder. För det kan ju vara så att jag råkar glömma någonting och då ser jag det på slutet att det är någonting som inte är här. 12 stycken x minus 11 x det är 1 x och sen plus 24 på slutet. Och då ser jag att jag hade förenklat allting på en gång och jag vet nu också vad a, b, c och d är så jag skriver svar här a, det är koefficienten före, då, det är 0,5. och så sen b, det är siffran före x kvadrat. så b är minus 4,5 och c, där har jag bara ett x och det betyder en etta. så c är lika med 1 och d, det är lika med den här siffran och det är 24. Sådär. Där har jag lösningen på det här. Det här kan jag också lösa genom att eh, skriva ekvationssystem och sådär. Men jag tycker den här metoden fungerar bra för mig i alla fall.